Ditt första Eurus-jobb. Gabriel från Portugal är 22 och söker jobb. Han har en examen och lite erfarenhet och vill gärna arbeta i ett annat EU-land. På annat håll, i Sverige, driver Ingrid ett mindre företag. Hon letar efter lämpliga sökande till en ledig tjänst på företaget. Skulle det inte vara bra om Gabriel och Ingrid fick träffas? Nu kan de det, tack vare Ditt första Eurus-jobb. Ditt första Eurus-jobb är ett projekt för yrkesmässig rörlighet som startas av Europeiska kommissionen. Det hjälper unga mellan 18 och 30 att lättare få tillgång till olika platser och hitta jobb utomlands, vad de än har för kvalifikationer, kompetens eller erfarenhet. Och det hjälper arbetsgivare genom att de får kontakt med arbetskraft som de kanske inte kan hitta på lokal, regional eller nationell nivå. Gabriel letar på internet och kommer i kontakt med Ditt första Eurus-jobb. Han upptäcker att Arbetsförmedlingen som genomför projektet kan ge honom praktiskt och kanske också ekonomiskt stöd i arbetssökandet. Ingrid försöker hitta rätt sökande i sitt eget land. Hon har bestämt sig för att kontakta den arbetsförmedling som administrerar projektet för att få fler kompetenta arbetssökande att välja bland. Ditt första Eurus-jobb stöder arbetssökande och arbetsgivare på flera sätt, bland annat genom att matcha sökandes profiler med lediga platser i företag i andra medlemsländer och genom att ge praktisk information och vägledning till båda parter. De arbeten som förmedlas måste vara i minst 6 månader och respektera nationell arbetsrätt. Gabriel har registrerat sitt CV och Ingrid sin lediga plats hos en arbetsförmedling som administrerar Ditt första Eurus-jobb. Arbetsförmedlingen har valt ut Gabriel för en videointervju med Ingrid. Intervjun går bra och Gabriel erbjuds tjänsten. Han ska börja om några veckor. Eftersom han fått jobb kan han få ekonomiskt stöd från Ditt första Eurus-jobb, till exempel för sina kostnader för resa och uppehälle. Ingrid i sin tur har ansökt om ekonomiskt stöd för ett integrationsprogram. Ett stödpaket som omfattar utbildning och mentorskap för att övergången ska bli så smidig som möjligt för Gabriel och för hennes företag. Hennes ansökan godkänns. Så fördelarna är tydliga. Ditt första Eurus-jobb bidrar till yrkesmässig rörlighet i Europa och det vinner alla på. Både unga som vill ta ett steg i karriären eller söka nytt jobb i ett annat land. Och arbetsgivare som inte vill gå miste om alla kompetenta arbetstagare som kan göra deras företag mer innovativa och konkurrenskraftiga. Ditt första Eurus-jobb gör det lättare att rekrytera och arbeta i Europa.